Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Far Cry 5. Där vi faktiskt har ett uppdrag, ett story mission 500 meter bort. Ursäkta, har du någon typ av grej här som jag kan använda mig av? Ja, där hade vi faktiskt en store. Vad skulle du med storen till då? Jo, vi ska sälja loot till att börja med. Quick sell, 5000, tack så mycket. Vad hade vi? Hade vi items? Ska vi se bara. Collectibles. Bye. Yes, please. Bye, yes, please. Nu har vi kartor till allt. Mums, fyll i bibblan. Ändra kläder bara för att vi kan. Yes, box. Outfit. Oh, yeah. I am the Dominator. I am Omega. Varsågod. Varför ändrar vi där? Nej, jag vet inte. Hur som helst, vi hade en... Kan vi göra sönder den här? Nej, kan vi inte. Vi hade ett story mission. Då kör vi. Hogar och Spaceball Card, New Objects Reveal. Det var ju snällt, i alla fall. Så, vi ska åka alltså till ett story mission. Vilket blir intressant. Jag tror inte jag har så jättemånga sådana kvar. Här brinner det. Åh, vad det snurrar oss. Sådär. 400 meter kvar. Vi tar en liten genväg. Vad kan gå fel, tänker jag. Oj, jag var lite skakig. Aj, aj, aj. Ja, hej och välkommen till Figgens Montana Tours. Idag tar vi en liten omväg. Fastna med bil... Nej, det gör vi inte, utan nu kör vi upp! Såja! Till höger ser ni skog, till vänster lite berg. Vi kommer åka ner på vägen här för att ge en mer angenäm åktur. Framför oss har vi en hjort. Den är död nu. Kanske. Eventuellt. Lite krockskadad. Mör, som jag brukar säga. Vi kommer nu svänga höger för att ta tag i ett uppdrag som är 90 meter bort. Och här verkar det finnas farligheter. Hallå! Det är en massa vildhundar där, eller? Back, back. Hej. Ja, jag är ju här, så jag. Hörra, vår vän. Okej, spass. Hörra, vår vän, kom hit! Det gör jag. Du håller på att forska på hundarna här, eller vadå? You're an old robot. Åh, oh, kolla där. Okej. Okay. Bra, bra, bra. Ah, ja. De forskar. Hej, yo. Kan passa. Shit, I didn't think I was gonna make it. Thanks for that. Hej, långt. I'm Sarah, by the way. Sarah Perkins. Hej, Sarah Perkins. I was heading up a wildlife conservation team studying the wolves in the park and then, well, we found these things. They're wolves, but not like anything I've seen before. Okay. The cult calls them judges. Bigger, stronger, tougher than the other species around here. Okay, but the cult tried to force my team to help him. When we said no, they sicked those things on us. Eli and the Whitetails got me out. Been trying to pay them back ever since. Thought maybe things would quiet down with Jacob gone. Ja, du är ny. Okay. I've got a theory on how to use the cult's formula to help us track these creatures. Du är ny. But all I'm working with is corpses. I need a live judge. I know it's a big ask, but I'm desperate. Okay, jag ska fånga en varg. He's training him at an old youth camp called the Breakthrough. Okay. Do this for me, and I might be able to put something together that'll help you hunt these things. I'll meet you at the camp once it's clear. Okay, I fix. It's dinner time. Jaha, då är det bara att åka vidare. Var skulle jag då? Grand Slam, där hade vi baseballkort. Vi kan ta nästan dem först, va? Det är här borta, det är din term. Ja, men vi börjar med dem. Den. Jag bara hitta en väg här. Ska vi se. Ursäkta mig, ja. Ja, ja, ja. Där är min GPS-signal. Den följer vi. Nu gjorde vi så där igen. 280 meter, vi ska bara upp här. Det är inga problem. Det är värsta terrängfordonet. Gud vad lugnt och skönt när man har dödat alla kultister, men det är nästan så att det inte händer något. Då får man skapa lite egen action. Oj jävlar, hejsan. Bam! Oj, oops. Rom, rom! Vart skulle jag nu då? Är du evil? Nej, det var det inte. Hej, hej! Där är en björn. Hej björnen! Ursäkta! Och en kisskatt också. Jag satte jag i ett par kulor i mig själv. Ursäkta, spring inte i vägen, ha? Idiot.
Börjar du skjuta på mig nu? Take this, yo. Wow, hörru. Fan, ni attackerar mig. Vet inte nu vem jag är. Fri du, Trattis. I am the Zerminator. And I got some baseball cards. And then I play G. Oh, vad trevligt. Okej. Okay. Blah, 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 blah. Lumbermill, blah, blah, blah. Okej, okay, tackar. Not. And don't you come back. Keep out. Okej. Okay. Är det ett hopp? Jag antar att det är en Kurt Schnickson här, va? Sen. Nu ska vi åka till... dit. Vad kan gå fel? Brom, brom. Akta buskagen 100 000 meter till vårt mål. Det där kommer jag inte riktigt ihåg vad det var. Men de har målat någonting där i alla fall. Hej, hej. Oj, oj. I'm the Terminator. I do as I want. Finns något farligt här, men jag vet inte riktigt vad det är. I'm going bananas, hey. Aj, aj. Du åkte in i mig faktiskt. Wow, ni två. Wow, vad hände där? Blir jag döda dem? Jag dödade för många civila. I don't know. I don't know. Det var något konstigt i alla fall. I just died. It. Don't kill civilians. I know. Men det var lite roligt. Bara. Det är något på fingret där. Okej. Okay. Vart ska vi nu då? Dit ska vi. Varför får jag GPSen som vet exakt vart jag ska? Jag kan göra så här. Säkert en jätteomväg ju bara. Ja, du ser den som ville att jag skulle åka runt där och hålla på och hålla på. Här är varje trattar. Hej, hej. Hej, hej, hej. Hallå. Älg! Älg! Hörru, älg, helge! Ah, inte därför jag är här. Okej, okay. Fokus on the mission ahead. Det var en sten. Det var inte mitt mission ahead. Så. La da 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 da. Åka runt, runt, runt i en liten skog. Det borde skaka där. Hej, hej. 600 meter remaining. Let's go. Här är massa folk eller något. Är det vargar här? Det är alltid vargar nu. Autodry off, tack. Eller är det deras kamp? I don't know. Nej, det var det inte. Nej. Var det någon i skogen? Jag tyckte jag såg någon. I'm glad you showed up when you did. My whole team was taken and strung up for these monsters to train on. Okay. Just luck that I wasn't taken too. Redneck style! Now, it's, well, to put it bluntly, pretty weird shit. Essentially, Jacob and his soldiers have been pumping these poor wolves full of some kind of... Yeah, then you have to Bliss. No idea what it is, but it's turning them into war machines. True, it is Bliss. Caribou. Hey. They come near me. What's worse is the cult seems to be able to control these animals. It sounds crazy, I know. But I've seen the judges follow human commands. The scariest part of all this is that I don't think they're limiting these experiments to just wolves. Nej, det vet jag redan. Hello everybody. Lite fiender, det var inte igår. I am the Terminator. I will come and destroy you all. One down, I let to go.
Hello, Mister. Standing in my way. Whoa, someone will see me. Oh, hey. Hello, Mister. Wow. Nemas problema. No problemo, så säger han. Vad har vi här då? Rock bass, okej? Okay. Det var fel. Sorry! Nej. Jag kan sluta illa nu. Pray I don't find you! I will find you! Ser jag. Hej. Okay, coast is clear. Give me a sec. I'm almost there. Ja, det var inte så svårt. En spade. Hej, hej. Coming down the zip line. Det gör jag. God, this place gives me the creeps. Det är kollaps i skåning. Ah, titta. Här har vi grejer. Read, yes, yes, yes. Och bam! Good, you left them alive. Let's use that pen over there. That should work. Nu är bara en vinylkröt okay. Kvar. Open the gate so we can get started. Hej, boven. Hej, så. Hej då. Var tog du vägen? Och där är du. Och hej! Bovsingarna! Ingen här. Hallå. Tanten. Vad ville du? Vart är du? Ska jag bara kasta in bita kanske? I don't know. Good. Now the fun part. Watch out! An idea. The dinner bell. Grab one of the trainers and dump the body into the field. It's Pavlovian. When that bell rings, trust me, they'll come running. Okay. And trainer. No body. Up, up, Dinner is served. Hopp. Jag vill inte jag stå här. Hopp. Now you're fast. Du är snabb. Eller nej, du fångad. Du får inte svära så. Beautiful. Du fick han den här spaden i huvudet nu. Hej hej. Är du på G eller, tanten? Skynda dig. Det är ett plan. Oh, I know. You want to tear me to pieces. I'm gonna figure you out. Don't worry. Okej. Nu då. Can't thank you enough. With this guy here, I've got everything I need to synthesize a formula. Okej. Here, take a test batch I was working on. Should help you hunt these damn things down. Okej. That's it. Du vill inget mer annat? Ja, jag har completat jävla mission i alla fall. Less components, okej. Okay. Ja. Hilla inte med den där för länge för då kommer du dö säkert. Okej. Okay. Ja, det var ju intressant. Vad vi här då? Duck, duck. Trout. Rainbow trout. Lake trout. Lake trout. Vad är detta då? Side mission. Det är en side mission. Vi åker dit! Det finns side mission här. Hallå. Fast travel. Travel. Side mission. Vad roligt. Vad roligt. Jag blir alldeles exalterad. Det finns my missions. Jag piller på. Faith är jag helt plötsligt. Ja.
Har lite tros och... Ursäkta! Vem hade en side mission? 400 meter kör du där, men det kan inte stämma. Det var en side mission här nyss. Har den flyttat sig eller vadå? Vad hände med det? Ursäkta, hallå? Där är jag. Vet du vad? Imagine what we could do with 10 of you. Yeah. It's me. Now you listen here and you listen good. Bad enough. Uah! Uah! Okay. You're a champ. Jag hittar då ingen side mission. Uah! Seems like everything that happened was a dream. Ja. Shit händer, I guess. Okej. Back to business. Dock, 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 Karibou. Här har vi en sån där. Shinnok som skulle ha en Shinnok. Nej, det ska jag fortfarande inte ha. Ja, fast travel, travel. Sista! Sista CD-kollektionen i alla fall. Vad roligt då? Ja. Det är alltid lika roligt med CD-kollektion sådär va? Hello? Tack så mycket, Bosse. Tack för er. Jag läser inte dem, jag tänker att det kanske dyker upp så klart. Och kolla här då. Oj, fel. Det var någon som krockade. Men. Det här vad vi hittar då. Lite pengar. Så. Det är grunt. Det är så coolt. Okej. Då ska vi tillbaks till den där trappen då, I guess. Innesamma kod. I mean, där kan vi ta en... Det blir mycket sånt här nu, gott folk, men jag hoppas det är okej. Vi ska ändå få 100% på Far Cry 5 innan vi överger den serien. Och jag tror det svåraste kommer bli att fånga The Admiral. Men jag tänkte för att fånga The Admiral så kommer jag behöva... Vad heter det? Lite... Ett annat fiskespö. Yo! Thank you. Jo, de säljer bara... Så här dynamit här. Kan man skjuta på den? Vad är det här? Det var okej. Det där ser jättekonstigt ut. Hey! Get off my lawn! Arr! Blev ni upprörda nu? Förlåt. Bra, tack. Vart hade vi den då? Jefferson Lookout. Där ska vi. Turn the tables. Helipad, Wolf's Den, fast travel, travel, mer travel, mycket travel, överallt är travel. Ja, jag tror det är inte så jättelångt kvar. Did you think you were free? Gud, var inte alltid. Oj, oj, hej. Hej, hey, gud. Är det gudars skymning då? Du är död. Nej, du lever. So, Eli's dead, Jacob's dead. You're still standing. I'm still standing. Oh, yes, let's get this shit on air. Okay. You've gone above and beyond, not just for scoring the vinyl. Okay. You know, everything. We got one hell of a playlist now. Thanks for finding these. Varsågod. Though I might throw one of Eli's on for, you know, old time's sake. All right. I'll see you around. Får jag något för det? Okay. Turn the tables complete. New music. Okay. Vad trevligt. Do it again, all or nothing, piss me, we're nuclear, the channel to feed you cause trouble, wake me up, pick them, cock, walks like a... Jag har aldrig hört talas om någon av dem faktiskt, men, vi har ändå fått lite... vad heter det? Lite ny musik, det är kul. Jaja, vad har vi här uppe då? Grand Slam, baseball card. Där har vi Clutch Nixon också. Vi börjar med Clutch Nixon då. Går den och Founders för att vara bra idag? Alltså. För idag alltså. Okej, Clutchy. Nyckel! Raider Station Key. Mission Item, okej. Okay. Vart ska vi använda den nyckeln då?
Det vet inte jag. Hopp. Där ligger något också som jag missat totalt. Totale. Bom. Rattlesnake Trail Bridge har hittat. En region. Jag tror det här är en jävla gliding channel challenge. Jag tror tyvärr det. Vi får se. Lodge Nixon! Oj. In the weeks leading up to May 10th, 1971, Clutch Nixon, the greatest stuntman in the known universe, consumed massive quantities of cigarettes, raw eggs, whiskey, ja, massa saker. Okej, jag tror jag ska wingsuta och ha eld på mig eller något sådär. Godzilla, vadå Godzilla? Okej. Okay. En quadbike, okej. Okay. Let's go. Jag tar det lite lugnt här så är det lugnt. Nedförsbacken liksom. Upp. Jag brinner till den. Upp. Lugnt, försiktigt. Oj, oj. Nej, segt. Aj! Det säger jag. Måste bara vända där. Aj, aj. Vart är jag nu då? Åh, hård! Det är lugnt, ingen stress. Det säger jag. Min äckliga röst. Det säger jag. Jag är lugn. Oh, hej! Okej. Okay. Så, tackar, tackar. Nu borde det vara lugna puckar, eller? Säg att det är slutet, säg att det är slutet. Oj, oj. Vad skönt. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det där? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i något helt annat.